han skulle kokainet har skeppats till hamnar i Sverige. Men de misstänker att de stora mängderna talar för att kokainet skulle säljas vidare till andra länder. Den 39-årige man som misstänks vara huvudmannen i härvan är tidigare dömd för bankrån i Sverige och har varit under uppsikt av Rikskriminalpolisen även sedan han 2007 emigrerade till Spanien. Han nekade brott. En annan viktig person i härvan är en 55-årig ensamsekare från Göteborgstrakten. Åklagare Karin Bergstrand igen. Han har haft en speciell punkt där koordinatorn fick han ut i havet och där har han seglat ut väntat. Det har kommit smarta båtar från Colombias nordkust som har kört ut och där han har handlat att narkotikan har handlats över. 2010 greps ensamseglaren utanför ön Martinique i Karibien av fransk tullpolis. Ombord på båten hade han 1,4 ton kokain. 55-åringen har i stora delar erkänt det han åtalats för. Värdet på gatan i Sverige för det här kokainet om 1,4 ton hade varit mellan 4 och 4,5 miljarder kronor. Reporter Karin Bättre. I Syrien har regeringsstyrkor fortsatt granatbeskjutningen av bostadsområden i staden Homs för sjunde dagen i rad, rapporterar nyhetsbyrån AFP. Tidigt i morse krävde Ryssland att ledarna i Damaskus nu gör allt för att undvika inbördeskrig. Läget i Syrien kom också upp under toppmötet i Seoul i Sydkorea som öppnade idag. USAs och Rysslands presidenter diskuterade krisen. Samtidigt fortsätter FNs och Arabförbundets särskilda sändebud Kofi Annan sitt medlingsuppdrag. I Frankrike kommer kritik från flera politiker efter president Sarkozys uttalande i radio i morse om att förbjuda resor till Afghanistan och Pakistan. Den som ändå åker dit för att utbildas i radikal islamism skulle kunna dömas till fängelse. Och på Twitter har det brutit ut en storm av protester när Sarkozy också antydde att det går att se på någon om han eller hon är muslim. Strax efter att Nicolas Sarkozy kritiserat högerpopulistiska nationella fronten för att försöka sätta likhetstecken mellan invandring och seriemördaren i Toulouse, Mohamed Merah, född i Frankrike, trasslar han in sig i sina egna formuleringar. Je m'appelle peut-être mon soldat était, comment dire, musulman, en tout cas d'apparence, puisque l'a été catholique, mais d'apparence. Jag påminner om att två av våra soldater, hur ska jag säga, var muslimer, eller såg i alla fall ut att vara det, för en var ju katolik, men de såg ut att vara muslimer, som Nicolas Sarkozy. Av de tre militärer som sköts ihjäl av Mohamed Merah i Toulouse och Montauban var två muslimer och en katolik. Det faktum att den franske presidenten antydde att man kan se på någon om han eller hon är muslim har fått politiker på vänsterkanten att reagera. Kommunistpartiet menar att det inte bara var korkat utan rent rasistiskt. Och twittrarna raljerar. Hur ser en muslim ut som Abraham Lincoln, jultomten eller kanske som den kände rugbyspelaren Sébastien Chaval? Också han känd för sin enorma skäggväxt. Anja Sahlberg, Marseille. Yeah.